Skolan har haft stora utmaningar och har fortfarande utmaningar. Skolan har blivit bättre och bättre. Den har utvecklats framförallt det sista året. Det fanns goda skäl till att flytta högstadiet och därför tycker jag vill jag lämna den diskussionen. Jag tänker inte svara på det vidare för att då tror jag att vi ska gå igenom precis hur många möten och vilket material vi hade. Jag tycker det ska finnas en FT3-skola minst i Vivalla. Jag måste ändå återgå till det här då, att om man tycker att det fanns ordentligt med underlag och det var rimligt att lägga ner hela högstadiet, alla elever på en gång i den åldern. Vad är det då, hur kan man inte då se de underlagen som argument för att man skulle kunna göra samma sak men med små barn och få barn? Det är mycket, mycket lättare att hantera det, den problematiken. Det är det som jag inte får ihop. Att så här, och ena, för det hade ju varit en sak om alla partier i fullmäktige hade varit emot att lägga ner högstadiet. Men nu var man ju typ för det. Men nu när Örebropartiet kommer att vilja göra den här åtgärden fast i en tidigare ålder och få till en bättre spridning och med färre barn. Alltså där förutsättningarna är mycket, mycket bättre. Jag menar, det är ju inte som att det kommer bli kaos för att man får en eller två nya åttaåringar i klass. Nu har Örebropartiet lagt en motion. Och många partier ser vi här när man argumenterar och visar på en tydlig beröringsskräck. Bara för att det är Örebropartiet som kommer med någonting. För vi ser ju naturligtvis det här, man har tyckt att det här var helt fel i tid. Man vill vänta på en forskningsrapport och så vidare. Men det vi i Örebropartiet ser, det här är ju en logisk följd och ett intellektuellt korrekt beslut att fatta, att också gå vidare med avvecklingen av låg- och mellanstadiet. Givet den argumentation som man kan se fördes då i samband med att högstadiet avvecklades. Och i den delen kan jag säga att jag är lite konfunderad kring när man hör framförallt Marie Görhags argumentation nu när man pratar om att vi väntar på den här utvärderingen av den här forskningsrapporten. Vad är det man förväntar sig att den ska ge? Det är en forskningsrapport där man tar ställning då till några få årskullar och deras effekter. Och det handlar ju inte om det. Här handlar det om att på sikt främja integration, minska segregationen. Och det är ju effekter vi kanske är tvungen om att kanske mäta om 10-15 år. Så skulle jag faktiskt vilja gå tillbaka till och citera lite grann om hur Kenneth Nilsson då argumenterade för den här delen att avveckla högstadiet. Och att Örebro har de skickligaste pedagogerna och skickligaste lärarna i just Vivallaskolan. Men det har ju inte hjälpt, för det räcker inte, säger Kenneth Nilsson då. Och han säger vidare att om vi menar allvar med att elever ska lyckas i skolan måste vi bryta segregationen. Han pratar inte om ordningsstörningar hit och dit och arbetsmiljö, utan han går ju ett steg längre precis dit vi vill komma och som är syftet med våran motion. Jag var ju involverad i den processen. Under det året så var jag ansvarigt kommunal för skolan. Den absolut största skillnaden på det vi pratar om nu och det vi gjorde då, det var att då fördes ett samtal med skolans ledning, med lärarkollektivet. Det fanns stormöten i området där frågan diskuterades. Det civila samhället var med och diskuterade frågan. Och vi pratade sinsemellan mellan partierna. Är ett förslag som ett parti med två företrädare i fullmäktige står bakom. Där ingen annan känner sig övertygad om i grunden för det fortsatta arbetet. Då kan man inte hänvisa tillbaka till den gamla processen. Så det går inte att jämföra med något som härstammar ur ett visst partis tentakler och vad någon lärare har sagt, med en process som bottnar i en bred samhällsdiskussion med alla partier, med lärarkollektivet, med rektorerna och med civila samhället i området. Men nu, Kenneth Hamberg, så handlar ju inte det här om processer och hur själva processerna gick till då i samband med att man skulle avveckla högstadiet. Utan det jag hänvisar till nu, det är ju hur argumentationen gick. Och du kommer ju inte ifrån hur du diskuterade då kring de här bitarna.
om just de här bitarna du pratar om, att man måste lösa segregationen. Och att du till och med sa då i samband med diskussionerna kring den här biten att för att bryta segregationen krävs modiga politiska beslut och kraftfulla lösningar. Och det innebär att det hamnar helt i kommunens händer att hantera den ökade segregationen. Så sa du. Vi Sverigedemokraterna delar ju egentligen mycket av den problembeskrivning som Europartiet lyfter upp här. Och delar ju även i stora delar målbilden egentligen. Däremot så är vi ju inte helt övertygade om att det här är exakt rätt väg att gå för att uppnå och komma till det här målet. Eller vi i Sverigedemokraterna hade kunnat köpa den här argumentationen om det nu hade varit en problemskola som hade varit i Vivalla och den hade varit omgiven av massa mönsterskolor utan bekymmer med goda studieresultat rakt igenom och auktoritära lärare. Och nu finns det ju faktiskt bekymmer i övriga skolor också. Det här kan ju vara droppen som får bägaren att rinna över, så att säga. Tack Daniel. Nej, men du lyfter ju en väldigt viktig poäng och det är bra att du tar upp det så att jag inte glömmer att säga det. Och det är ju det att vi vill ju att den här spridningen ska ju, vi skriver ju också det i motionen att spridningen ska ju ske på ett sätt där man inte allokerar elever till skolor där det finns väldigt många andra invandrarelever, för att då kommer ju inte själva syftet uppfyllas. Det som har skett nu är ju att många elever eller många föräldrar i Vivalla är ju förtvivlade över hur situationen på Vivallaskolan ser ut. Så man har ju placerat sina unga på andra skolor. Och det kan man också se då när man ser liksom skillnaden i kulturella uppfostringsmodeller och sådär. Att man kanske är van vid att ha en mycket mer auktoritär uppfostringsmodell i hemlandet. Och så kommer man till Sverige och så är det typ så här, din unga har varit stökig idag. Och då kanske man i hemlandet hade sopat till ungen istället. Men i Sverige så är det olagligt såklart. Så gör man ju inte. Så då ska man lyssna på någon sån här dansk sociolog som ska berätta att man ska blåsa barnet i ögat typ. Och det blir ju lite av en kulturkrock. Men det här har ju föranlett föräldrar att redan flytta sina barn från Vivalla. Vissa föräldrar har gjort det. Och där de hamnar då, det är ju precis som du är inne på, i de närliggande skolorna. Så de skolorna är ju inte aktuella utifrån hur vi ser på saken. Utan vi vill ju då skicka ut dem på landsbygden till andra skolor då. Och en till grej som är viktig att säga här också. Här ser vi också en anledning till varför många föräldrar placerar sina barn på islamistiska skolor. Det är ju för att de tycker att de kommunala skolorna är alldeles för stökiga. Därmed sagt så vill ju inte jag ha islamistiska skolor. Jag vill ju stänga dem omedelbart. Men det är ju också en del av problematiken att när till och med föräldrar i Vivalla säger att det här funkar ju inte. Och då sitter alla politiker här och säger att Vivallaskolan, det är inga problem, det är lugnt. Liksom. Men vad jag saknar från motionären, det är ett barnperspektiv. Det är små åttaåringar vi pratar om som ska dumpas, jag skulle hellre vilja säga, lämnas av i olika skolor, 2-3 stycken i var klass. Jag tycker de barnen är för små för att fara runt över stan. Som sagt, jag tycker att utifrån min människosyn så har alla barn, även barn i Vivalla, rätt till en bra skola i sitt närområde. Ja, men återigen då det här med människosynen. Att så här, er praktiska politik leder ju till att de här barnen får ju sämre förutsättningar. För att ni vill prompt ha dem i det här området. Och sen att jag har sagt att man kan dumpa eleverna. Ska man haka upp sig vid ordval? Det är väl bättre att titta på den praktiska politiken här. Istället för att hålla på trams och semantik. Att det här, och det här med att de flesta eleverna är välfungerande, men de får ju sämre förutsättningar. Alltså hela skolan är ju ett problem i sig. Vi menar ju att de här åtgärderna som du menar är så bra och man behöver inte gå längre än så. Vi menar att ni har fel. Vi har redan svart på vitt vad som behöver göras. Och då är det bättre att göra det i en tidig ålder så att de här eleverna kan socialiseras in. Det är ju det som är så fantastiskt med barn, att de är så här, de anpassar sig ju. De är mycket lättare att integreras eller assimileras. Då kanske det blir så att de istället för att uppfostras i Vivalla och bara ha kompisar i Vivalla och växa upp i det här utanförskapet och få sämre förutsättningar, så kanske de, jag vet inte, börja hänga med liksom majoritetssvenskar. Men svenskar, de kanske drar iväg och fiskar gädda efter skolan. De kanske får hänga med och spela hockey. Istället för att gå runt med slöja när de kommer upp i tonåren, så kanske de står och headbangar i någon replokal och spelar en cover på Amon Amarth. Alltså, det är ju det som är min hemska människosyn. Att jag vill att de här barnen ska ju bli svenskar.
Det är det som är det centrala här. Och det är det som ni socialdemokrater tycker är fel. Efter vårterminen 2020 hade endast 40% av eleverna i sexan som lägst godkända betyg i basämnena svenska, matte och engelska. Det här är ett stort problem. Idag är det tryggt. Man har studiero och kunskapsfokus. Och jag ser ju fram emot när de här eleverna sen går vidare till högstadiet. Och i min dialog med nuvarande rektor så säger hon att skolan har en framtid. Och jag vill ställa en fråga till dig, Marcus Allard. Har du någon gång besökt Vivalla skolan och pratat och haft en dialog med nuvarande rektor? Jag har hela tiden varit tydlig med att det här är Vivalla skolans sista chans. Och jag tror att ytterligare ett par år måste till innan vi ger upp. Och jag vill också tydliggöra för Örebropartiet att vi moderater, vi stöttar bra förslag oavsett från vilket parti det kommer. Först svara på frågan gällande det här om jag har träffat nuvarande rektor. Svaret är nej, jag har inte varit där och träffat nuvarande rektor. Jag har fått tillräckligt med information från de lärare jag har träffat och från de föräldrar jag har träffat. Och från elever som har gått på skolan givetvis. Och jag menar på att jag har tillräckliga underlag för att förstå att om vi låter den här skolan hållas i det skick som den är nu och fortsatt skapar oss nya alibin för att inte göra de här åtgärderna, då kommer det bli som vanligt i svensk politik. Det blir för hastigt och det blir för dåligt. Typ som när ni la ner högstadiet. Som jag är mer kritisk till. Alltså det är det som är skillnaden. Det var en stor, stor förändring. Det här är en liten, mycket mindre ingrepp som vi föreslår. Och just eftersom att barnen är i den här lägre åldern så kommer de vara mycket lättare att socialiseras in i ett annat klimat. Om man är stökig i en ny klass och ingen annan är det, då kommer barnen kommer vända sig om och tycka att det är konstigt. Det finns mycket mer centrifugala krafter som löser den problematiken. Men det är klart att det inte är en universal lösning. Och det vill jag komma till också. För att ni, Moderaterna, på riksplanet har också fört en sinnessjukt liberal migrationspolitik tillsammans med övriga sjuklöver. Det här har lagt en omöjlig tyngd på svenska skolan att hantera. Det går inte att tro att vi kan ha skolor som på samma sätt i Vivalla som i Adolfsberg. Det går inte att hantera. Vi har ju fått en helt annan demografi. Det är en helt annan typ av utmaningar och det är inte bara resultaten jag vill åt. Jag vill åt en assimileringsprocess. Jag vill hålla ihop Sverige. De här ungarna, det finns, alltså, den politiken som förs nu, de gör att man kommer tala om tredje, fjärde generationens invandrare istället för att börja prata om svenskar. Att de kommer förbli invandrare. Man kommer reproducera utanförskap. Man kommer reproducera segregation. Så det är en viktig aspekt i det här också. Ordförande, ledamöter och åhörare. Marcus Allard säger hela tiden återuppkommande. Han vill hålla upp Sverige. Det låter fantastiskt. Vem vill inte hålla upp Sverige? Så säger du samtidigt också att man ska bli svensk. Varför då? Jag vill vara en god medborgare. Jag vill göra bra saker där jag bor. Jag behöver inte vara svensk, men jag kan vara bra samhällsmedborgare. Och så tycker jag liksom att du svartmålar hela Vivalla. Det känns för mig mycket närvärderande, väldigt närvärderande. Jag tänker alla människor som bor där trivs bra och du vill bo kvar där. Och på ditt sätt att säga att Vivalla är bara, alltså bara lägger ner skolan, lägger ner Vivalla. Ungefär så låter det. Och det är lite skrämmande, din retorik. Tack. Ja, här reagerar den socialdemokratiska politikern Fison Javas på att jag vill hålla ihop Sverige och att jag tycker att det finns ett värde att om man är född här så ska man bli svensk. Det här markerar ju exakt hur långt vi har kommit nu i den här politiska utvecklingen av landet. Det kokar runt om i det här landet. För att ni har fört en migrationspolitik emot folkviljan. Det är faktiskt vad ni har gjort. Hade vi haft en folkomröstning om invandring då hade det sett väldigt mycket annorlunda ut. Det här är inte att göra de här ungarna en tjänst. Det är inte att göra någon en tjänst att hålla på med den här typen av apolitism. Och att dessutom säga att jag har en konstig människosyn när jag säger att jag vill hålla ihop landet och att jag tycker att det är fel att man bor i det här landet om man inte vill bli svensk, om man inte vill bli en del av det. Och du förespråkar den linjen. Du säger att nej, man ska bo i Sverige även om man inte vill vara svensk.
Och sen så vill, alltså det är ju det här som är helt sjukt. Det är ju den politiken som har skapat motsättningar. Inte att jag påtalar att det är ett problem med den politiken. Det här är Socialdemokraterna. Ni sitter i regering. Det är ju inte konstigt att, att det ser ut som det gör. Och sen då det här återkommande kortet. Jag svartmålar hela Vivalla. Jag är den enda politiken i kommunfullmäktige i Örebro som vill att de här barnen ska få en ordentlig utbildning. Jag är den enda här, det är jag och Peter som tar det här på allvar. Du kämpar för att bevara segregationen, Fisum. Du kämpar för att de här barnen inte ska bli svenska. Du vill ha segregation. Varför vill du ha det? Vad tjänar du på det? Varför är det viktigt för dig att ni socialdemokrater ska fortsätta med den här brutala segregationspolitiken? Varför? Varför kan du inte idka lite självkritik? Det här är riktigt, riktigt allvar. Du fattar inte vad du leker med. Alltså. Du förstår inte vad du leker med, Fison. Det är inte min retorik du ska vara orolig för. Det är din egen, alltså. Tack, Marcus Allard, för att du försöker läxa upp mig. Jag förstår integrationens betydelse. Är det någon som gör det, då är det jag som gör det, inte du. Jag vill inte ha segregation, men du kan aldrig kräva av mig att jag ska bli svensk. Det kommer jag aldrig vara, för jag är född och växt i ett annat land. Jag tänker inte vara svensk, men jag är en god samhällsmedborgare. Gör rätt för mig, gör rätt för mina barn, gör rätt för sig. Det är det som är good enough med mig, inte att jag ska bli svensk. Det tar tid, saker och ting. Det tar tid att du pratar om assimilering. Assimilering gör man inte över en natt. Det är en process. Det måste du lära dig. Använd rätt sätt, rätt uttryck. Tack. Som mig som skolpolitiker så är mitt främsta uppdrag som liberal det är att alla skolor ska vara bra. Och det är vårt budskap här. Alla insatser som jag röstar på handlar i första hand på att skapa bra skolor i Örebro. Men inte med något tvång. Jag är ju liberal. Jag tror ju på kunskap och val. Jag tror ju att det är helt rätt att de föräldrar, att vi ska stimulera föräldrar till att välja en skola som de vill. Att det ska vara en köksbordsfråga. Vi ska bara ha bra skolor i Örebro. Jag tyckte för ett par år, något år sedan, två år sedan, att Vivalla skolan var väldigt nära det du säger nu. Därför att när en åttaåring drar en kniv i klassrummet så är det definitivt inte en bra skola. Då var det nära. Med det sagt så är ju, alltså jag kan se problemen som du målar upp, Marcus, och som fler målar upp här. Jag tror vi är gemensamma om detta. Jag funderar på lite grann kring det här också. Vad är det som har förändrats? Och då återkommer jag ju till den här argumentationen som fördes när man avvecklade högstadiet då. För att man kan ställa sig frågan då, har segregationen minskat i Örebro? Nej, det tycker jag väl inte. Har utanförskapet när det gäller Vivalla minskat? Nej. Kriminaliteten, den cementerade parallellsamhället som vi ser i Vivalla, har det minskat? Nej. Som en effekt av det fria skolvalet så hade det, de som blev kvar i Vivalla, det var alltså många elever från resurssvaga familjer, sa du. Och med knapphändig studiebakgrund och en stor del nyanlända. Och dessa får inte samma förutsättningar som andra. Och det där delar ju vi naturligtvis. Den här reflektionen du gjorde då, den är ju lika applicerbar nu. Och den handlar ju inte bara om att det skulle då bara gälla till exempel högstadieelever. Det gäller ju i lika hög grad de mindre barnen. Och det är det våra människosyn då som utmålas som dålig. Det tycker jag är en bra människosyn, att vi vill ju värna de mindre barnen, att ge dem förutsättningar till att som längre fram kunna gå på högskola, universitetsutbildning och annat för att skaffa sig förutsättningar för att lyckas bra i det svenska samhället. Och till Fisun Javas till exempel som uttrycker här nu debatten där alldeles nyss här med Marcus att assimilering, ja det handlar om en assimilering. Den tar tid, det är en process sa du Fisun. Det är inte gjort över en natt. Nej, precis. Och det är just av den anledningen vi ser det är så viktigt att även vidta åtgärder i positiv riktning för de små barnen. Det är där vi kan påverka, det är där vi kan lägga grunden till en bra integration längre fram.
Och det handlar inte om en dålig människosyn och så vidare. Peter, jag blir lite fundersam när du säger att du vill ha assimilation. Det är så här att jag har min bakgrund, jag har bott här över 50 år. Jag är inte svensk. Även Markus tycker att man ska vara svensk. Det är jag inte. Men mina barn och barnbarn, de är assimilerade. Min mamma var inte, hon var invandrare, hon kände sig inte annorlunda. Jag är mellanläge, men mina barn är assimilerade. Då har det gått över 50 år. Men genom att bara närvärderande och bara säga att det är bara fel. Det kommer vi ingenstans. Jag är helt medveten om samhällsproblemet. Ni ska inte tro att jag inte vet om det. Efter 50 år i Sverige, mer än det. Jag vet hur det fungerar, Markus. Du ska inte läxa upp mig, inte du Peter heller. Tack. Ja, men Fisun, det var ju inte meningen att läxa upp dig. Det var ju bara ett konstaterande. Jag höll ju med dig där om just assimilering. För assimileringen är ju en förutsättning för att på sikt få en bra integration. Och det här har ju till exempel också en icke okänd rikspolitiker, Ardan Shekarabi bland annat, som jag hörde för några veckor sedan, pratar just om de här bitarna. Och han pratar ju om assimilering, hur viktigt det var för honom som en liten pojk när han kom hit. Att han fick tvingad, han gick alltså i en blandad skola som var i förutsättning för hans utveckling överhuvudtaget. Hur viktigt det var att prata svenska, lära sig svenska språket och inte bara i de skolämnena så att säga. Men språket var ju den viktigaste punkten. Men han fick lära sig de kulturella koderna, sa han redan då. Tack. Ja, vi måste börja igen den att sjuåringar är sjuåringar. Och man kan inte resonera om en sjuårings skolgång på samma sätt som man resonerar om en 11-12-årings skolgång eller som man resonerar om en 17-årings skolgång. Utan barn är väldigt beroende av att ha en skola i sitt närområde. Den faktorn belyses ju överhuvudtaget inte i Europapartiets perspektiv. Både Moderaterna och Liberalerna är lite grann inne på att skrivs den här motionen på något annat sätt så kanske vi hade röstat på ett annat sätt då. Det får stå för dem. För mig är det otänkbart att fullmäktige i Örebro bryter skolans logik utan att ha ett samtal med skolan om det innan man fattar det beslutet. Nu säger Örebropartiet explicit att de har svart på vitt att det här är den enda lösningen. Och det tycker jag är så signifikativt för problemet med att härleda dagens diskussion till diskussionen vi hade om högstadiet. Då var det många situationer, många problembilder som föstes samman i olika rum för att ta sig framåt. Här ska vi nu utgå från att Örebropartiet minsann anser sig ha hört att det här är det enda sättet att göra det på. Nu fick jag fart på micken. Nej, men jag ska inte älta någonting mer i det här, men jag kan bara kommentera det du säger sist här nu, Kenneth. Att i mina ögon är ju det här bara en förskjutning att skaffa sig ett slags alibi för att motsätta sig den här motionen så att säga. Sen om du vill göra nu skillnaden på högstadieelever och 7-8-åringar och så vidare, det är ju bara en efterhandskonstruktion. Men det får väl vara som det är. Tack för ordet. Jag börjar undra om den här motionen verkligen är till för att lösa skolproblem eller om den är till för att genomföra Örebropartiets assimilationspolitik. Jag måste bara prata om vad assimilering faktiskt är. Det betyder ju att en etnisk grupp helt ska överge sin kultur för att bli som majoritetsbefolkningen. Och det här gjorde man ju till exempel med samer tidigare i historien, och det är ju något som idag ses som ett väldigt stort övergrepp på den samiska befolkningen. Är det verkligen en sån process som du, Markus Allard, vill ha i Vivalla? Och jag måste också fråga dig, Markus, vad betyder det för dig att vara svensk? Är barn i Vivalla inte svenskar även om de föddes här? Du pratar om att det viktigaste för dig är att barnen blir svenskar, inte att de blir självständiga, fria och medkännande individer, utan det viktigaste är att de ska bli svenskar. Är det då bättre för dig att vara svensk än att vara någonting annat? Och om du får som du vill, vad händer då med de här barnens självkänsla, identitet och människovärde när de helt måste överge sitt ursprung och sin kultur? Ja, återigen, en representant från ett parti som sitter i regeringen och ser så här på de här frågorna. Det är inte konstigt att vi har den här typen av grova problem i Sverige som vi har. Jag vill förespråka en assimileringspolitik. Jag fattar att Fisun kommer inte bli svensk i den bemärkelsen som jag tänker att de här barnen kan bli svensk. Jag fattar det. Jag förstår det. Jag förstår den första generationen. Man kan inte
förvänta sig att, jag menar, man är en produkt av sin omgivning. Jag förstår det. Det det däremot handlar om här, det här är barn som växer, de föds i Sverige men de blir inte svenskar i praktiken. Det står Sverige i passet, men de är ju inte svenskar i praktiken. Det är ju svart på vitt. Och sen att du och alla andra vill, eller många vill liksom spjärna emot att konstatera det faktumet, kommer ju inte leda till att man löser den här typen av problematik. Ni håller ju för det första inte med om att det är ett problem att slita sönder Sverige. Att ni vill ha den här typen av extrem migrationspolitik. Men det som det kommer leda till är att det kommer bli etniska konflikter i Sverige. Svenskar är inte unika gentemot serber. Även svenskar kommer ju känna sig trampade på. Och när de märker att politiken inte lyssnar på dem, så kommer de ju bli våldsamma. Det är den utvecklingen vi är på väg mot 10-15 år. Och det är det som den här diskussionen om Vivalla-skolan givetvis tangerar. Självklart. Vivalla-skolan och alla andra problem som är relaterade till den här migrationspolitiken. Jag vill att de här barnen ska kunna bli svenskar. Det är själva definitionen av att vara en fri individ i Sverige. Det är det som är definitionen av att vara en fri individ i Sverige. Enligt mig. Jag kan bara konstatera att Miljöpartiet och Örebropartiet tycker ju helt olika om de här frågorna. Jag vill inte ha någon assimileringspolitik, utan jag vill att man ska kunna ha kvar sin kultur och också samtidigt vara en del av det svenska samhället. För Marcus Allard så är det superviktigt att man blir svensk och att svenskar... Jag kan bara tolka det som att det är bättre att vara svensk än att vara någonting helt annat. Och det är faktiskt rasism. Och det tänker inte Miljöpartiet gå med på att tillåta. Jag står för den politik som Miljöpartiet driver. Jag vill bo i ett mångkulturellt samhälle. Jag tycker det är bra att vi är olika, att vi har olika erfarenheter, att vi kommer från olika kulturer och kan jobba ihop. Det är bra för en integrationsprocess att man får ha med sig sin kultur och få vara den man är. Tack. Assimilering, det är ingen förutsättning för en bra integration så. Alltså att det krävs, en assimilation för att få en bra integration. Men det spelar en otroligt stor roll med assimilering med en bra integration i förlängningen, så att säga. Och där råder det ingen som är tvekan om, och det är inga konstigheter. Det är ingenting som Örebropartiet säger, utan det är många bedömare och många som har tittat på de här bitarna som säger så. Så att assimilering, det har ju blivit också ett skärsord i vissa kretsar också, för det är inga konstigheter med assimilering egentligen. Så att jag förstår inte varför man är så på det där ordet assimilering. Men jag funderade på lunchen om jag skulle gå upp i den här debatten eller inte, och jag förstår att jag tidsmässigt borde låta bli, men jag kände mig så pass illa berörd av diskussionen. Både som tidigare skolpolitiker men också som förälder, att jag skulle ha väldigt svårt att låta bli. Och jag tänker försöka hålla mig till attsatsen av motionen och enbart prata om den. Och då tänker jag på ett litet barn, för det är ju om de små barnen vi nu pratar. Nu vill Örebropartiet att ett litet barn ska börja förskoleklass med en pedagog. Gå i årskurs 1 med en annan pedagog. Och sen gå årskurs 2 och 3 på en helt annan skola, dit de ska kanske bussas, där de ska få utbildning av ytterligare en pedagog. Och sen börjar barnet 4:an och då hamnar det hos ytterligare en pedagog. Det här innebär ju att detta lilla barn bara under sina 5 första skolår kan få 4 pedagoger som ansvarar för deras inlärning. Och jag skulle vilja undra, med vilken källa som grund Örebropartiet tror att detta är det bästa för barnen? Men jag vill vara tydlig med att det inte är för Vivalla skolans rektor eller personal som jag yrkar avslag till den här motionen. Utan det gör jag för det lilla barnet. För det är det som jag yrkar avslag på, för deras skull. Tack. Ja, men det är precis det som är vår poäng, att vi har med barnperspektivet här. För vi menar att när ni säger att det är jätteviktigt att ha en skola i sitt närområde, så tycker vi att det som är överordnat om byggnaden ligger i närområdet eller inte, det är ju att verksamheten fungerar. Och det är det som är lite skillnaden, för att vi vill ha en fungerande skola för de här ungarna. Och det är inte så mycket till barnperspektiv om de ska fortsätta gå i det där området där skolan inte funkar. Och när det gäller källor kring vad det är som inte funkar, vi har diskuterat med lärare och föräldrar. Det räcker. Alltså du har ju tidigare sagt i den här debatten, det kommer 8-åringar med kniv till skolan. Det är kaos på den skolan. Skulle du vilja placera dina barn där, John? Du som vill värna om barnperspektivet. Låter det som en bra skola? Nej, naturligtvis inte. Alla förstår det. Det är därför vi måste göra något åt den här problematiken.
Jag tror inte jag nämnde närområdet i mitt inlägg överhuvudtaget. Och jag noterar ju att Marcus inte svarar på min fråga om det här med att ha så många pedagoger. Och jag tycker att det är lite den nyckelfrågan i den här diskussionen. Så att jag stannar där. Tack. Nu har vi gått igenom hela den här debatten. Och det har varit vissa bra poänger tycker jag. Men vi håller fast vid att så här, vi ser det som att det finns två alternativ här. Antingen så gör vi något åt problemen eller så gör vi inget åt problemen. Det spelar ingen roll att man kommer och säger att nej, men det är fel att vi går in i årskurs 1 och sånt här. Alltså, vi alla känner ju till de här problemen och vi behöver göra någonting åt det. Jag vill också lyfta ett perspektiv som inte har kommit fram i den här diskussionen. Och det är ju att vi har pratat väldigt mycket om att det ska gå bra för Viva alla barnen här. Det ska ju gå bra för alla barn i Örebro. Och det är därför som vi inte är för att göra den typen av drastiska åtgärder som ni gjorde med högstadiet där man skeppade ut så otroligt många elever på så få skolor. Det hade inte vi varit för, men ni var för det. Ni var väldigt drastiska i den åtgärden. Och när det gäller att det ska vara bra för alla barn så menar vi på antingen så träffas de här ungarna i en tidig ålder. Antingen träffas de när de är 7-8 år och de lär sig att de tillhör samma kategori, att det inte är vi och dem. Eller så träffas de efter att man har vuxit upp i Vivalla helt isolerad från majoritetssamhället. Och det ska ju också sägas att det här görs ju parallellt med samhällsutvecklingen i övrigt. Som har ju spår ur fullständigt. Och då när man träffas i den övriga tonåren, ja men då kanske man kommer se på varandra på ett annat sätt. Då kanske man kommer se den andra människan som ett villigt villebråd att, ett enkelt villebråd att förnedringsråna eller göra andra hemska saker med. Det är det som jag menar, att det här är delvis en fråga om Vivalla skolan, men det tangerar den större samhällsutvecklingen. Och ni som är oroliga för att vi får en diskussion om integration och assimilering också. Alltså det är svårt att frångå det, för det hänger ihop. Och det vi från Örebropartiet vill ju förhindra att vi ska hamna i en situation med etniska konflikter. För det är dit vi är på väg. Och vi ser den här typen av åtgärder som ett sätt att förhindra det. Det är allvarliga grejer. Det handlar inte bara om att det är lite stök på Vivalla skolan. Det här handlar om att vi är på väg in i ett helt nytt läge i Sverige som helhet. Och det ni gör är att ni ritar en måltavla på ryggen på de här små barnen. Ni tror att ni värnar om dem när ni kastar dem in i djupare utanförskap. Det gör ni inte. Ni värnar inte om några. Alltså det ni gör när ni inte går med på den här typen av åtgärder, för det här är, vi måste göra den här typen av åtgärder, det är att ni är ju med och förvärrar den här situationen ytterligare. Det handlar inte om någon retorik här, utan det handlar om politik. Och den politiken ni har fört och fortsatt vill föra, den för oss rätt in i fördärvet. Det är ju precis det som den här politiken leder till. De här ungarna, de kommer skickas ut i djupare utanförskap och de kommer inte identifieras med Sverige. Men man är så ivrig i att försvara och ursäkta det här projektet som man egentligen kanske älskar då. Det här Vivalla som man har skapat från politiken. Men ni fyller ju på med mer. Ni har inte stängt gränserna. Det kommer komma in fler personer. Och de belastar ju Vivalla ännu mer. De här barnen får ju svårare då. Och det är därför återigen som vi menar på att den här typen av åtgärder behöver vi göra. Men jag vill också vända mig till det perspektiv som inte finns här. Och det är ju att det är inte representerat i kommunfullmäktige, men det finns ju en linje som bara säger kort och tvärt nej ut. Som menar på att vi ska inte ens försöka med de här. Vi ska bara ha en massiv repatrieringskampanj. Och den där typen av perspektiv kommer att riskera att bli väldigt mycket mer framträdande i svensk politik om man inte försöker lösa problemen nu. Antingen har vi en kontrollerad detonation. Antingen försöker vi göra det här ordentligt och bra nu utifrån de förutsättningar som finns, eller så kommer vi få en okontrollerad detonation. Svenskar är inte unika på det sättet. Vi är precis som Hutu eller serber eller vilken majoritetsbefolkning som helst som kommer känna att man blir trampade på i ett visst läge. Hur relaterar det till Vivalla skolan? Jo, men det är ju självklart. Bygger vi de här typen av etniska enklaver så kommer vi få jättestora problem. Vi har det redan nu och vi kommer få det mycket, mycket värre. Och till den här punkten då, det här är hanterbart. Alltså de här 60 barnen, det är hanterbart att kunna skicka ut dem på de här skolorna. Jag förstår om det hade varit 900 barn. Det går ju inte. Det finns ju inte de förutsättningarna. Vi kan inte göra så här med Oxhagens skola, vi kan inte göra det här med alla möjliga skolor liksom. Eller vad den heter, Hagaskolan. Men just i det här fallet, vi alla är så extremt. Så här borde vi göra något och vi kan göra något. Men ni vill inte det. Ni sitter och skriker om rasism istället.
Ni är problemet. Den här politiken ni har fört är problemet. Och ni vill fortsätta föra den. Och det är ingen tjänar på det. Varken ungarna, Vival, eller föräldrarna eller några egentligen. Eller jo, vissa tjänar på det. Islamisterna tjänar på det. De här som nu ska bygga ett islamistiskt parti i Vivala och börja etnofiera politiken. De tjänar på det. Grattis! Ni kommer få som ni vill.